Sebastian Martinez, MMA-nytt här med Jack the Joker Hermansson som möter Norman Parisi om den vakanta mellanviktstiteln på Cage Warriors 69 nu i helgen. Så Jack, du ska äntligen få gå en match om titeln. Du ska äntligen få möjligheten att bära det där bältet. Hur känns det? Ja, det känns riktigt gött alltså. Det har gått fort framåt nu sedan jag skrev på för Cage Warriors, så det är skönt. Alltså, jag gillar den lite fart. Ja, jag har ju pratat lite med deras matchmäklare och andra. De gillar verkligen det. De ser det som en spännande, rolig talang med mycket att erbjuda. Det känns att de har sånt förtroende för dig. Ja, det känns riktigt bra. Alltså. Jag har fått bra koppling med dem helt från starten och vi kommer väldigt bra överens. Och förhoppningsvis så det verkar som de gillar det jag gör inne i buren också, så vi har en bra relation. Och då om vi kollar tillbaka på dina två matcher som du har haft sen du kom tillbaka till Cage Warriors. Knockoutvinst över Enoch Solves Torres och sen domslutsvinst över Jan Pascu. Hur ser du på de två matcherna? Alltså första matchen, det var, hade det ganska tufft fram på matchen. Det hände en del grejer liksom, och andra matchen var ganska kort notis. Och sådär. Så det var liksom, båda gick i tre runder och jag blev skakad i bägge matcherna och sådär. Så det var tuffa matcher. Men så som jag känner mig nu i kroppen, jag har aldrig varit så bra form tidigare och aldrig känt mig så hel och frisk och pigg och allt bara väckt liksom, ja, när jag tog vikten och allting, det var inga problem, så uppladdningen har varit helt sinnessjukt bra den här gången. Ja, för det var ju ganska illa ute i början där i första ronden. Men det som många inte tänker på är att du tog den matchen på bara ett par veckors varsel efter att det gått nästan tre hela ronder med spanjoren. Så känns det liksom lite skönare att just att få två vinster under svåra förutsättningar? Alltså, både ja och nej. Första matchen lyckades jag avsluta. Andra matchen där fick jag inget avslut. Och det är alltid lite så här, när det är en jämn match. Han tog första halvan, jag tog andra halvan. Liksom, så vill man gärna, liksom, man vill ju vinna övertygande och visa vem det verkligen är. Liksom, det är en sån, lite kontroversiell. Liksom, vissa tycker att jag vann den, andra tycker att jag förlorade den. Så, sådana matcher gillar jag aldrig. Liksom, men jag tar med mig de positiva delarna från matchen. Och det jag gjorde i slutet av den här matchen tycker jag var riktigt bra. Då fick jag visa lite av vad jag kan göra. Och då, allt vad du kommer göra antar jag kommer vi få se imorgon när du går match om titeln mot fransmannen Norman Parisi. En snubbe som varit tävlat på många olika organisationer och tävlat i Bellator precis som dig. Och ja, han är lite av en europeisk profil kan man säga. Vad tycker du om honom som motståndare? Det är riktigt bra motståndare. Han är väldigt erfaren. Har många matcher i bagaget och få förluster, och de har han förlorat mot har varit toppnamn, så det är en riktigt bra motståndare som har erfarenheten på sin sida. Och om du kollar på dina skills jämfört med han, vad ser du dig som starkast i den här matchen? Ja, alltså, jag har svårt att säga att jag är sämre någonstans. Liksom. Jag vet att jag är bättre på allting. Jag tror att han är en ganska fysisk kille. Liksom, så jag tror att han kommer vara stark i alla fall. Speciellt tidigt i matchen. Mm. Och sen så är det att hans erfarenhet kommer in senare i de senare ronderna. Då. Så jag tror jag förväntar mig att han kan vara faktiskt smart och pröva göra jobbigt för mig. Ja, just det. Hur känns det att potentiellt gå fem ronder tidigare? Alltså, det har du inte gjort tidigare. Hur ser du på den potentiella utmaningen då? Vi vet inte om du kommer gå tiden ut. Jo, det känns riktigt bra. Så ser man tillbaka utöver mina matcher i min karriär så är det alltid så att jag växer mig starkare ju längre in i matchen igår. Så var det också när jag tävlade i brottning och så vidare. Det är alltid, alltså, när jag sätter press och när jag liksom kan sätta konditionen på spel och liksom då det är som regel då jag kör över folk, så jag tror att går det till senare ronderna så kommer man inte klara att hänga med i mitt tempo. Och idealt då om allting faller på plats, hur slutar matchen? Alltså, någonstans där inne så har jag lust att gå liksom till femte ronden och avsluta den där då, bara för att ha gjort det så man får med sig den erfarenheten, men ett tidigt avslut är bekvämt och hälsosamt. Okej, så då får ni förvänta er ett avslut i alla fall. Vare sig det blir tidigt eller sent så förvänta er ett avslut. Det var Sebastian Venn Martinez här med en väldigt somrig Jack Hermansson inför Cage Warriors 69 imorgon, där går matchen en vakant mellanviktstiteln.
Tack så mycket, lycka till och återigen glad nationaldag.